Hejsan, mitt namn är Peter Ojala. Jag är lagkapten för Svenska Källkockelandslaget. Hälsningen som jag har till er föreningar är att K-Net tillsammans med Parasport Sverige har ett stipendium, ett tillgänglighetsstipendium att söka. Och det hoppas jag att era föreningar passar på att söka. Vi gjorde det här förra året första gången. Och det är ett väldigt populärt stipendium att söka. Så att, det är bara att lämna in ansökan och lycka till.